Go faster! Buster ska ut och leka med sin bästa vän Scout. Vad ska de hitta på idag? Åh, morfar har en radiostyrd bil. Det är Buster som ska få börja. Brum, brum. Kolla vad snabbt den kör. Nu vill Scout försöka. Men Buster vill fortsätta köra. Oj då, det tycker Scout är orättvist. Hon vill också köra. Nej men oj. Nu bråkar de om fjärrkontrollen. Båda vill styra leksaksbilen. Åh nej! Bilen krockade och gick sönder. Nu kan ingen leka med den. Buster och Scout är arga på varandra. De vill inte leka längre. Vad tråkigt det är när vänner blir osams. Men vänta, jag tror att morfar har fått en idé. Ja. Han ger fjärrkontrollen till Scout och leksaksbilen till Buster. De måste samarbeta för att laga den. Ja, nu är de sams igen. Vänner förlåter alltid varandra. Så ja. Nu kan de styra bilen tillsammans.